Hej och hjärtligt välkomna till den första föreläsningen i kursen Design Patterns. Här ska vi ta upp mönstren Strategy, Observer och Decorator. Den här föreläsningen kommer vara betydligt kortare än en vanlig föreläsning. Annars skulle ni nog inte orka lyssna, tror jag. Då kör vi igång. På slide 2 kommer en otroligt spännande designprincip direkt. Det är ju en väldig styrka med boken Head First, om ni har den. Att den försöker abstrahera många mönsternas godbitar till designprinciper. Den första är väldigt enkel. Programmera mot interface, inte mot implementation. Med ett ganska enkelt exempel där nere. Viktigt här är ju att i Java finns ju ett reserverat nyckelord interface. Och det är inte det som menas, utan interface betyder gränssnitt. Alltså egentligen programmera mot en så generell klass som möjligt, inte implementation. Det behöver ju inte vara ett interface. Det vi programmerar mot kan ju vara en konkret klass, men en abstraktion ändå av den andra, den vi känner ju på. Då kan vi gå till det första mönstret, strategy. Även här måste jag berömma boken Head First lite grann. Läser man många andra design patterns böcker, så som till exempel den klassiska design patterns Elements of Reusable Object Oriented Software, så får man ju bilden av att strategy är ett ganska svårt mönster. Men så är ju verkligen inte fallet, utan strategy är någonting som alla har använt i något program utan att ha tänkt på det. Tittar man på definitionen så låter den ganska svår, och mycket har det med ordet algoritmer som är med, tror jag. På slide 4 har vi ett exempel. Och även det exemplet gör inte att man förstår hur lätt det är ändå. Det är lite sorteringsalgoritmer som man kan byta ut, och exemplet är lätt att förstå. Men inte så lätt att ta det till den nivån hur enkelt det är. Utan det är först kanske om vi tittar på slide 5 där. Alltså egentligen algoritm låter lite avancerat. Egentligen handlar det om att bryta ut beteenden. Alltså bryta ut det som kan förändras. Och det ska kunna förändra enkelt. Det här exemplet är tagen från boken Head First. De har det på slutet bara som en övning. Alltså om vi har ett spel och vill lägga till vapen, så är det bättre att bryta ut det till en egen klass. Här har man varit övertydlig och kallat klassen Weapon Behavior. Bara för att man ska kunna se att ja, det är ett beteende vi bryter ut. Men klassen skulle lika gärna kunna heta bara Weapon. Head First har också en ganska lång utläggning här. Så de börjar ju med sina ankexempel. Och visar egentligen att när vi vill ha olika typer av anker med olika beteenden, så börjar man med ärva ner det här. Och inser att vi får en otroligt komplicerad och stor arvstruktur. Poängen är ju helt enkelt, istället för ärva så bryter vi ut det här. Och det gör ju att vi enkelt kan byta. Så den här, våran character, kan ju byta vapen under spelet utan problem. Character behöver bara känna till interfacet Weapon Behavior. Så enkelt är det. Det kan vi sammanfatta med designprincip 2 som finns på slide nummer 6. Kapsla in det som varierar. Och det är exakt det vi har gjort här nu. När man tar fram program så måste man vara beredd på att programmet ska kunna förändras över tid. Ett program som inte kan förändras, byggas ut enkelt, kommer ju att dö ut. Det finns ju ingen som skapar det ultimata programmet i version 1, utan det kommer byggas på hela tiden. Därför är det viktigt att göra förändring enkel. Och det här mönstret är bland annat ett stöd för det. Alltså vi bryter ut det som kan variera. Med det här enkla exemplet på förra sliden då, det gör att vi kan lägga till nya vapen utan att det påverkar egentligen den befintliga koden i någon större utsträckning. Det blir otroligt lätt att bygga ut programmet. Och det är det den här säger. Vi har även nästa designprincip, nummer 3. Använd hellre komposition än arv. Alltså, har en är bättre än är en. Den måste man ju suga lite grann på. För generellt när man använder objektorientering så är arv någonting som är otroligt viktigt.
Alltså anledningen att vi använder objektorienterade språk till stor del är ju polymorfism. Och polymorfism är ju helt beroende av arv. Därför kan man ju bli lite förvånad av det här. Då kan man ta en liten anekdot. Jag vet inte om det är sant, eller det är det nog. På en sån här Java One-konferens var det en av skaparna bakom Java då, som fick frågan om du fick ändra någonting i Java och göra om det, vad skulle det vara? Och då svarade han, jag skulle ta bort arv. Alltså arv i Java Extend. Det var väl lite bara halvskämt han sa det här och alla tyckte det var jätteroligt, men det var ju lite sanningen i det. Alltså arv är otroligt överanvänt i många Java-program. Polymorfism är kanon, vi ska använda arv, men inte i alla fall vi kan. Alltså arv gör ju också att vi låser in oss i en mer statisk struktur i vissa fall. Det visade vi med strategy-exemplet, eller boken visade med strategy-exemplet med sina ankor. Att när vi istället använder komposition, alltså en har-en-relation, så kan vi dynamiskt ändra beteendet, alltså även under runtime. Det är mycket svårare om vi skulle hålla på med arv. Då går vi vidare till slide nummer 8, om vi tittar på ännu ett spännande mönster, observer. Och mycket här är ju det för att definiera, precis som det står, en relation en till många. Och att vi ska kunna meddela när ett objekt förändras. En stor poäng är också att vi ska få den här relationen att vara ganska svag. Ni kan ju titta på hur strukturen är där och egentligen är det ju inte så jätteavancerat. Vi har ju en struktur där vi försöker abstrahera beteendena. På ena sidan har vi subject, alltså den som har informationen som någon är intresserad av. På den andra sidan har vi observer, de som är intresserade av informationen. Och så har vi två stycken konkreta klasser som ärver från de här. Så att concrete subject här nu är den som har informationen. Concrete observer är den som är intresserad av att få den. Så när concrete subject får ändra sitt tillstånd, alltså att det blir någon förändring i det, kallar den på metoden notify. Den loopar igenom alla som är intresserade av att höra det här och anropar metoden update på dem. Och sen i det här fallet då, när update anropas på concrete observer, så hämtar den det nya tillståndet från concrete subject. Inga svårigheter. Vi har ett sekvensdiagram på slide 9. Och det visar lite grann hur det här kan gå till då. Då har vi a concrete subject. Det kan vi tänka, det är informationen. Och sen har vi två stycken observers. Vi kan ju tänka att det är två stycken grafiska gränssnitt mot samma system. Så att A här gör en förändring i systemet. Systemet märker att det har hänt en förändring, anropar notify på sig själv och det betyder att den kommer gå igenom och kolla vilka är intresserade av den här förändringen och anropar metoden update för de objekten. Och det är både A och B här och de efter det kommer att hämta det nya tillståndet då. Slide nummer 10 har vi ett exempel. Och då har vi till exempel en clocktimer är den som har informationen, alltså i det här fallet tiden. Och vi har en digital clock som är intresserad av när tiden förändras, vill jag veta det, så att jag kan uppdatera hur jag visar tiden. Så kan vi tänka oss att vi har analoga klockor och massa andra också som också är intresserade av den här tiden. Så helt enkelt när tiden förändras, meddela alla så att de kan uppdatera hur de visar tiden. Och på slide 11 så har vi ett vanligt exempel om man har sysslat med Javas GUI någonting. Så använder man ju otroligt mycket action listeners. Alltså helt enkelt när vi lägger ut en knapp i vårt fönster och så vill veta när någon trycker på knappen. Då används mönstret observer. Och helt enkelt är det på den sidan med subject-sidan så har vi ju abstract button som JButton ärver ifrån. Och på sidan där det är de som vill bli meddelade så har vi ju interfacet action listener som vi väljer att implementera i vår egen klass. Där vi vill ta hand om den här händelsen så att säga.
Här är också lite intressant att se hur det fungerar. Det finns ju olika typer av användning av Observer. De två exemplen vi såg innan kan man säga använder sig av pull. Vi meddelar att det har hänt en förändring, men observerna måste själv hämta förändringen, hämta det nya tillståndet. När vi tittar på action listener-exemplet så är det att när metoden action performed anropas, som vi tvingas implementera i vår egen klass, så får vi in ett action event där. Och i den finns all information, till exempel vem har skickat det här. Vi kan hämta ut den här knappen från det. Det är mer en variant som kallas för push. Alltså helt enkelt när vi den här metoden, update som den heter generellt, här heter den action performed, så skickar vi istället med hela förändringen för objektet då. Vi behöver själv inte anropa och hämta ut det. Det gör att vi kommer till designprincip nummer 4 på slide 12. Sträva efter en design med svag koppling mellan objekt. Och det förstår man att det är bra. Svag koppling gör att det är lättare att byta ut klasser, förändra, bygga vidare på. Och det är det vi vill. Men man får inte gå till överdrift. Alltså, vi vill ju att klasser och objekt ska samarbeta. Gör de inte det så händer ju ingenting. Vi vill ju inte heller få, alltså för att vi ska få relationer, så får det inte bli så att flera klasser gör samma sak. Utan det är bättre, väl avgränsade ansvar. Har vi en klass som är bra på någonting och någon annan klass är intresserad av det, då ska de såklart använda sig av klassen. Det viktiga egentligen är ju att man ska ha svag koppling i de delar av programmet där vi tror att det kommer att förändras mycket. Och hur vet man det då? Ja, det är ju såklart otroligt svårt skulle man kunna säga. Men det finns lite tips kanske och vi kommer kunna se på under kursen hur man kan avgöra det här. Men mycket erfarenhet och lite intuition tror jag. Man får helt enkelt testa sig fram. Men kan vi få svag koppling utan någon annan trade-off så är det alltid någonting positivt. Det tredje mönstret i den här föreläsningen, Decorator. Det är ju lite likt strategy skulle man kunna säga då. Strategy var ju att vi dynamiskt vill kunna byta beteende under runtime. Decorator är istället att vi dynamiskt vill tillföra ansvar eller nytt beteende under runtime. Det går till så att vi har en arvstruktur. Vi har längst upp har vi här component. Så har vi konkreta sådana här components. De är som vanliga klasser. Sen om vi vill tillföra ett ytterligare beteende då, så lägger vi till en decorator. En decorator har alltså samma interface, samma gränssnitt, kan behandlas på samma sätt. Men när vi anropar den här metoden då, i exemplet här är det ju operation, så kanske man börjar med att anropa operation på det objektet vi dekorerar och sen lägger vi till ett eget beteende efter det. På slide 14 så kan vi se ett exempel på hur en objektstruktur skulle kunna se ut. Där har vi en concrete component som är dekorerad av en concrete decorator B som i sin tur är dekorerad av en concrete decorator A. Men alltså vi kan behandla det här som om det vore en component. Programmet behöver inte veta att det egentligen är en struktur, blir det med flera objekt. Utan programmet använder den som om det vore en klass, ett objekt. Ibland kan det vara det. Det kan ju vara så att det bara är en concrete component. Men det kan lika gärna vara en concrete component dekorerad av B, dekorerad av A. Eller dekorerad i ännu fler steg. På slide 15 så ser vi ett klassiskt, ofta använt exempel kan man säga när man pratar. I Java är det väldigt välkänt att just strömmar använder det här mönstret. Och då har man input stream, det här längst upp då. Den är en abstrakt klass. Ärvs bland annat av file input stream som är en concrete component och filter input stream som är en decorator. Och den har bland annat två stycken subklasser, konkreta decorators som heter buffered input stream och data input stream.
Och de här är ju väldigt lätt att dekorera. Vi har ju bara ett exempel här. Till exempel input stream in är lika nu. Buffer input stream. Och till dess konstruktor ger vi en annan input stream. En file input stream. Helt enkelt. File input stream är den konkreta. Buffer input stream är en decorator. Som tillför mer beteende genom att kunna buffra det vi läser in. I boken gör man en egen sån här input stream. En lowercase input stream. Som vi kan dekorera med. Som gör att om det är en stor bokstav, alltså en versal, så gör vi om det till en liten bokstav, en gemen. Alltså den använder ju beteendet som finns redan också hos de här input stream, men lägger till ett ytterligare ansvarbeteende. På slide 16 kan vi se ännu ett exempel. Då har vi visual component som är allt vi kanske kan ha grafiskt. Den kan ha vissa konkreta saker, som till exempel en textview, alltså en textyta som vi kan skriva på. Men sen kan vi även dekorera den med olika saker. Här har vi en border decorator. Alltså helt enkelt för vårt programsätt, i det här fallet blir det själva fönstret, så kommer den ha en visual component. Den behöver inte veta vad det är. När den vill rita upp den anropar den draw. Så om det är den här textrutan så ritar den upp textrutan och texten i. Men vi kan också välja att dekorera den med en ram. För fönstret sett är det ingen skillnad. Den anropar bara draw. Det som kommer hända är att våran border decorator anropas. Den anropar draw på den komponent som den dekorerar. Alltså en textview. Och sen efter det så anropar den sitt eget, alltså att rita ut den här ramen runt omkring. En viktig sak att säga med det här mönstret, det är ju använd decorator när man vill lägga till beteende, nya ansvar, är väldigt smidigt och enkelt. Men använd inte mönstret om det är så att du under runtime sen vill ta bort de här sakerna. I tidigare kurser har jag tagit som exempel spelet Breakout. Det är när man med en boll ska häsa sönder ett antal brickor genom att studsa på dem, och så har man en liten paddle, om man säger, där nere som ska se till att bollen inte åker ut ur spelplanen. Där skulle man kunna tänka sig att använda decorator för att ändra beteende. Till exempel bollen börjar gå snabbare efter man tagit någon bonusgrej. Och får istället då en röd svans efter sig. Och för att fortfarande kunna behandla det som en vanlig boll så dekorerar vi den. Men det blir ett problem om vi under spelets gång vill ta bort den här svansen igen. Då är decorator inte ett bra mönster. När vi måste ha metoder för att kolla är den dekorerad eller metoder för att ta ut de här därifrån. Alltså ta bort decorators och liknande. Får man en sån situation så är det här inte ett bra mönster. Det gör att vi sen kommer till slide 17, designprincip nummer 5. Klasser bör vara öppna att ärva från, men stängda för modifiering. Vad innebär det då? Ja, det är ju helt enkelt det vi precis visade med decorator. När vi vill utöka vårt program så ska det inte vara genom att vi ändrar i befintliga klasser, utan i första hand genom att vi subklassar de som finns. Och det är exakt det som decorator gör. Då var föreläsning 1 slut. Kort och koncis. Tyck gärna till om den här, vad ni tyckte. Tack så jättemycket ska ni ha!